Välkomna till AFA Försäkrings frukostseminarium med arbetsmarknadsminister Eva Nordmark. Vi kommer också lite senare att utdela vem som har fått årets postdoc-stipendium eller stöd inom arbetsmiljö. Jag heter Susanna Stymne-Äri och är chef för enheten Förebygga här på AFA Försäkring. Och AFA Försäkring, vi ägs ju av arbetsmarknadens parter, Svenskt Näringsliv, LO och PTK. Och våra största uppdragsgivare är ju kommuner och regioner. Och det är ju så att 9 av 10 har ju någon av våra försäkringar. Och det innebär ju ungefär 4,7 miljoner har någon av våra försäkringar. Och de största är ju sjukförsäkringen och trygghetsförsäkringen. Men vi också investerar väldigt mycket pengar på inom arbetsmiljö och hälsa för att förebygga arbetsskador och sjukfrånvaro. Ungefär 350 miljoner investerar vi varje år på uppdrag av arbetsmarknadens parter. Och det kan man ju säga att delar av vårt kollektiv har ju haft en väldigt utmanande arbetsmiljö under pandemin. Och att förebygga ohälsa och arbetsskador har väl aldrig känts mer aktuellt. Så därför är vi ju väldigt glada att ha arbetsmarknadsministern här idag. Som kommer prata och samtala om arbetsmiljön under covid-19. Men också arbetsmiljöstrategin. Till vår hjälp i det här samtalet har vi vår moderator Elinor Persson. Välkommen Elinor. Tack så jättemycket Susanna. God morgon. Hur mår du? God morgon, jag mår jättebra. Ja. Fast det är första gången jag är på jobbet sedan i mars. Är det sant? Ja, så det känns lite spännande. Ja, men det är rätt tomt där så det är inte som vanligt. Nej, det är inte som vanligt. Det är ingen här, men jag har hört att det är ganska många som lyssnar. Ja, det ska jag säga. Det är så otroligt roligt att ni är så många som tittar. Och kom ihåg också att ni kan ställa frågor till vår arbetsmarknadsminister via Q&A som ni har där inne i Zoom då. Vad är syftet med det här webbinariet? Ja, men syftet är ju att höra lite grann kring ministerns tankar kring covid-19 och arbetsmiljön. Men också att blicka framåt och höra lite grann kring arbetsmiljöstrategin. Och som du sa, man har också möjlighet att ställa frågor. För det är väl det som tanken med de här frukostseminarierna också. Att få möjligheten att ställa frågor. Mm. Så det hoppas vi att många skickar in frågor. Och du sa ju det att det är första gången du är inne på liksom din arbetsplats sedan i mars. Men du har ju jobbat hela tiden. Ja. Så mycket har hänt. Vad har AFA gjort? Ja, men vi har ju med tanke på covid-19. Ja, precis, men vi har ju gjort väldigt mycket. För man kan väl säga att så här, efterfrågan på kunskap och verktyg inom arbetsmiljö har ju nog aldrig varit så högt som under covid-19-pandemin. Så vi har ju gjort ett antal insatser. Och i natt stängde vi faktiskt. 23.59 fick vi in den sista forskningsansökan om covid-19. Nej. Jo, precis. Och den handlar ju om covid-19 skapa, att få mer kunskap inom arbetsmiljö, hälsa och ledarskap. Och vi fick in 172 ansökningar, så det har varit otroligt fin respons från forskarsamhället för den här utlysningen. Och hittills har vi faktiskt, alltså det är helt unikt också att kunna forska under en pågående pandemi. Så vi har ju redan finansierat, och parterna har ju finansierat då 23 forskningsprojekt redan, upp till 56 miljoner. Men det kommer ju mer så att säga, och det är otroligt viktigt att skapa den här kunskapen. Och sen har vi ju också prevent och sunt arbetsliv. Det finns ju ett otroligt tryck på verktyg och kunskap, och där har ju prevent och sunt arbetsliv verkligen lyckats att få ut den här informationen och kunskapen ut till skyddsombud och chefer ute på arbetsplatserna. Så det är mycket som har gjorts, och vi känner ju att liksom efterfrågan bara ökar. Men är det mycket som har lagts på hold då? Andra projekt för att den här pandemin bröt ut? Nej, jag tror vi har väl skruvat upp helt enkelt. Heja. Ja, precis. Ja. Och det märker vi ju också. Ja, men det är ju väldigt många som lyssnar på det här seminariet. Mm. Men vi har ju också till exempel Gilla jobbet, där vi har otroligt tryck på personer som kommer komma och delta, och även andra typer av seminarier. Så, och IA-systemet kan vi också säga. För det systematiska arbetsmiljöarbetet är ju otroligt viktigt under en sån här pandemi också. Och där ser vi ju också att man har registrerat covid-19-händelser, risker, men också har gått skyddsronder bland annat. Då. Mm. Varsågod och slå dig ner. Jag ska också säga det att frågorna till ministern, de tar vi upp i slutet av den här sändningen. Då, varmt välkommen arbetsmarknadsminister Eva Nordmark. Hej. Ja, det är mycket nu. Ja, det kan man säga. Ja. Nu ska vi fokusera på arbetsmiljö, och du ska få prata själv först en stund.
Varsågod. Tack så jättemycket och tack för den fina möjligheten att vara med på det här frukostseminariet. Jag måste säga att det är ju väldigt inspirerande att komma in här och höra så mycket gott som görs av AFA Försäkring. Det här som precis beskrevs kring vikten av ny forskning, ny kunskap när det gäller till exempel covid-19 och hur det påverkar vår arbetsmiljö. Men också insikten om hur viktig parterna på svensk arbetsmarknad verkligen är i att forma vårt arbetsliv och framtidens arbetsmarknad. Jag skulle vilja säga några ord om det. Därför att jag har ju varit statsråd nu i lite drygt ett år. Och innan dess så var jag också facklig ledare i ungefär 20 års tid. Så att jag har en egen djup erfarenhet utav partsvärlden. Men också av den internationella arenan. Och jag måste säga det att just parternas kapacitet att ta ansvar framåt i en tid som är på många sätt omvälvande och tuff, det är någonting som jag verkligen står upp för. Vi har just nu en ganska tuff utmaning i samband med att EU-kommissionen har aviserat ett direktiv om minimilöner där man vill gå väldigt mycket längre med lagstiftningen vad vi är van i vårt land. Och jag kan se att det finns verkligen en... Vi är mitt i en tid där vi behöver fundera över huruvida mer av lagstiftning är vägen framåt eller om det faktiskt är partsmodellen som kan lösa frågorna framåt. Och jag ser att det har kommit mycket lagstiftning, inte bara när det gäller initiativ och minimilöner utan också på arbetsmiljöområdet. Det är naturligt såklart när många har en ambition av att förbättra villkoren, men jag värnar också partsmodellen. Och jag vill säga det till er att jag tycker att det är viktigt att vi också har en diskussion om så att säga, är det lagstiftningsvägen, partsmodellen vägen och var går den balansen? Och ibland så tror jag att vi behöver trycka mer på just parternas arbete och att det är genom de lösningar som vi tillsammans hittar mellan fack och arbetsgivare på svensk arbetsmarknad som är vägen framåt. Såväl när det gäller arbetsmiljön men också när det gäller att utveckla villkoren på arbetsmarknaden. Jag ska inte gå in på LAS-förhandlingarna, men det är klart att jag som arbetsmarknadsminister och i min både nuvarande roll och tidigare roll ser vikten av att vi åstadkommer förändringar gemensamt, parterna men också politiken såklart. Ja, jag ska säga några ord kring just arbetsmiljön och bara som en bakgrund också. Jag har ju egentligen hela mitt liv sedan jag var ung SSU-are jobbat med arbetsmarknadsfrågor. Och för mig så handlar det väldigt mycket om en dröm om att skapa ett arbetsliv och en arbetsmarknad där alla får plats och behövs. Ett arbetsliv och en arbetsmarknad där man känner både utveckling, möjligheten till både kompetenspåfyllnad, arbetsglädje. Att vi har ett arbetsliv som är framgångsrikt och hållbart och jämställt. Och att det är ett arbetsliv som är helt fritt från alla former av diskriminering. Arbetslivet och jobbet ger ju så mycket mer än bara lön. Det ger ju oss gemenskap och det ger ju oss på många sätt en identitet. Så att för mig handlar ju arbetslivet om människors frihet och människors möjlighet att växa och utvecklas. Så det är på många sätt en bakgrund till mitt engagemang. Och det är klart att arbetsmiljöarbetet är ju helt centralt för att skapa det här goda arbetslivet. Några ord om vad regeringen gör. Ja, det är ju en utmanande tid på många sätt som sades här inledningsvis. Covid-19 har ju påverkat både liv och hälsa. Det har påverkat våra jobb och vårt arbetsliv på många sätt. Hur vi har fått ställa om nu i den här tiden. Och jag tänkte att jag ska berätta lite om vad regeringen gör och vad vi ser för någonting. Vi ser ju att pandemin kommer att fortsätta påverka alla som jobbar, både de som jobbar hemma men också de som behöver ta sig till jobbet. Och många av oss har ju fått ställa om till ett arbetsliv där vi möts via Zoom och Teams och Skype och allt vad det nu heter. Och det här ger ju oss på många sätt många fördelar. Vi ser också att Sverige ligger långt fram i digitaliseringen så vårt arbetsliv har ju kunnat ställas om kanske snabbare än i många andra jämförbara länder. Många människor har ju jobbat väldigt hårt under den här pandemin. Jag tänker på alla de som har bidragit till att bekämpa covid-19, att rädda liv och hälsa och bekämpa smittspridningen. Och det är klart att de har haft en extremt hög arbetsbelastning, ingen tvekan om det.
Vår ambition det är ju att se till att ingen ska behöva skadas, dö eller ja, helt enkelt må dåligt på sitt arbete. Och det här är en hög prioritering från regeringens sida, just att fästa uppmärksamhet på arbetsmiljöfrågorna, inte minst i det läge som vi befinner oss i nu. I förra veckan så beslutade regeringen om ett uppdrag till Arbetsmiljöverket om särskilda informationsinsatser. Och då handlar det om att höja kunskapen om särskilda risker när det gäller då den organisatoriska och sociala arbetsmiljön till följd av covid-19. Och då är det ett särskilt fokus på de som arbetar inom vård och omsorg och också för de som arbetar på distans. Vi ser ju behovet av att sprida information om vikten utav det systematiska arbetsmiljöarbetet och då särskilt om risker i den rådande pandemin. Vi har också förlängt uppdraget till Arbetsmiljöverket att fortsätta med det snabbspår som myndigheten fick i samband med att vi fick covid till Sverige. Och vi också hade stor brist på skyddsutrustning. Det här är då ett snabbspår som handlar om att kunna godkänna skyddsutrustning som är trygg och säker. Men som inte har så att säga, gått igenom den här CE-märkningen. Men det ska vara trygg och säker skyddsutrustning såklart för arbetstagarna. Totalt så har det här tillfälliga då... eller Arbetsmiljöverket beviljat tillfälligt tillstånd till 220 miljoner produkter som just nu används runt om på våra arbetsplatser i Sverige. Precis som sades här inledningsvis så behöver ju det arbetsmiljöarbete som bedrivs, det behöver bygga på kunskap och det innebär att vi behöver både forskning på hög kvalitet men vi behöver också se till att forskningsresultaten sprids till hela samhället. Och de här analyserna och kunskapssammanställningarna, de spelar en väldigt viktig roll både för att förstå problemen och utmaningarna men också för att då kunna vidta rätt åtgärder såklart, kunna genomföra dem. Det här är också en av de anledningarna till att vi inrättade myndigheten för arbetsmiljökunskap då 2018. Och jag ser väldigt positivt på att myndigheten har tagit ett initiativ nu till att göra en kunskapssammanställning om hur pandemier då påverkar arbetsmiljön. Vi behöver ju ha mer beredskap, bättre beredskap och mer kunskap i den här frågan. Som sagt, arbetsmiljön är en viktig prioritering för den här regeringen och kommer att fortsätta att vara det. Vi har bestämt oss för att ta fram en ny arbetsmiljöstrategi och vi har en dialog med arbetsmarknadens parter och myndigheter om den här strategin. Jag ser också att frågan om coronavirusets påverkan på arbetsmiljön kommer att vara en viktig del i den här strategin. Under våren så har både tjänstemän då och politiken vid Arbetsmarknadsdepartementet träffat arbetsmarknadsparter och myndigheter och vi har inhämtat synpunkter. Och det har kommit in väldigt mycket kloka inspel till oss och vi uppfattar att de nuvarande prioriteringarna som vi har i vår strategi också fortsatt är relevanta men behöver utvecklas. Och jag har ju en ambition om att vi ska höja våra ambitioner inom arbetsmiljöpolitiken, höja den ambitionsnivån helt enkelt framåt. En fråga som har kommit upp väldigt tydligt, tyvärr, de senaste åren, det är ju frågan om arbetslivskriminalitet. Det behöver vara en central del också av en ny arbetsmiljöstrategi som jag ser det. Och vidare så lyssnar vi såklart in Statskontorets rekommendationer då, som de har lämnat till oss när de har utvärderat den här strategin. Jag kommer nu att bjuda in arbetsmarknadens parter till ett särskilt samtal om detta i november. Och jag kommer också såklart att verkligen lyssna in alla de här spännande kunskapssammanställningarna och forskningsprojekten som just nu har påbörjats och är igång. Det bidrar väldigt mycket till en framtida god arbetsmiljö. Tack så mycket för att ni lyssnade. Jag stannar där. Tusen tack. Varsågod och sitt. Och vi ska ju ta upp en del av det som du pratar om nu inledningsvis. 7 månader har gått sedan den här pandemin bröt ut i vårt land. Hur har du jobbat? Susanna är första gången hon är här på sin arbetsplats. Ja.
Jag har försökt att ta möten hemifrån så mycket som det går. Jag har också varit på min arbetsplats på Arbetsmarknadsdepartementet. Vi har såklart ställt om våra lokaler. Överallt påminns vi om att hålla avståndet. Det finns handspritsburkar överallt. Vi har ställt om verksamheten helt enkelt. Och väldigt många medarbetare jobbar ju såklart hemifrån också där. Så det är annorlunda på många sätt. Ja, vad har varit den största utmaningen och vad har varit positivt som du gärna tar med dig när den här pandemin är över? Jag tycker själv att jag behöver också få se människor i ögonen och vissa gånger så när man ska planera eller det är väldigt snabbt tempo och vi ska fatta beslut snabbt, då uppskattar jag att möta dem jag liksom ska fatta de här besluten med eller min stab på departementet. Det känns viktigt, men det är klart att avstämningsmöten, det är väldigt effektivt att ta det via Zoom och Skype. Och många internationella möten har vi haft nu, många fler faktiskt. Än vanliga fall. Och jag har kommit på att jag till exempel kan koppla upp mig mot andra arbetsmarknadsministrar och försöka påverka dem eller föra samtal om deras utmaningar. Och så att det finns ju väldigt många fördelar, tycker jag. Samtidigt, innovationskraften är ju inte enorm när man jobbar hemma. Eller jag tycker inte i alla fall. Jag är likadan. Ja. Jag behöver andra runt omkring mig, verkligen. Men vad vet vi om då den här arbetsmiljön för alla som har jobbat hemma? Vi vet ju alldeles för lite egentligen och det är därför de här kunskapssammanställningarna är så viktiga. Det jag möter, jag har också försökt att göra några arbetsplatsbesök. Jag har gjort digitala arbetsplatsbesök och jag har gjort något fysiskt men då verkligen coronaanpassat. Men det man kan konstatera tycker jag, det är ju att många beskriver hemarbete och liksom de digitala möjligheterna som att det ger väldigt mycket frihet och man kan lägga upp arbetet lite mer som man vill och man kan liksom anpassa det till sitt livspussel och så. Samtidigt så på minussidan så är det många som också säger just det här att jag tappar kreativitet, jag behöver träffa mina kollegor ibland, det blir svårare de digitala kanalerna. Men också att arbetsliv och privatliv, liksom gränserna suddas ut ännu tydligare än kanske innan corona. Och ytterligare en sak som jag vill lyfta som jag tycker är oerhört viktig, det är ju att cheferna, det är ju en utmaning för landets alla chefer att leda via de digitala verktygen. Och det är ju så viktigt, för man har ju fortsatt arbetsmiljöansvaret när en medarbetare jobbar hemma. Man ska ju till och med göra skyddsronder. Och det är svårare att märka om någon inte mår så bra. Mm. Så det är ju en viktig utmaning. Jag förstår inte ens hur man leder på distans. Men det är klart, jag är inte chef över någon. Så att, men går det då, frågar jag båda två, går det att säkerställa en bra arbetsmiljö hemmet? Ja, men det är ju lite på ett annat sätt som man får jobba helt enkelt. För bland annat den fysiska arbetsmiljön, man kan ju inte åka hem till personerna, men man kan ju göra det på annat sätt. Man kan fotografera arbetsmiljön, man kan säkerställa att man har olika typer av verktyg för att mäta ljuset till exempel och sådär. Så det blir ju en mer... det blir mycket, mycket viktigare att ha en konstant dialog mellan chef och medarbetare. Och sen kan ju också medarbetarna hjälpa varandra också. Och det blir ju väl det att man alla måste ta ett arbetsmiljöansvar i det här. Och jag tycker att hela det här har ju också synliggjort arbetsmiljön för alla nivåer kan vi säga. Både för medarbetare men ända upp till styrelse och högsta ledning på ett helt annat sätt. Man pratar om arbetsmiljö på ett helt annat sätt. Och det tror jag liksom är en positiv del i det här. Innan covid-19 så fanns det ju brister i arbetsmiljön tyvärr, men de har ju verkligen hamnat under strålkastarljuset nu. Vilka brister skulle du själv säga kommit upp? Ja, men en väldigt tydlig sak utifrån ett politiskt perspektiv, det är ju såklart det vi har sett inom äldreomsorgen, att spridningen av covid-19 och kopplingen till arbetsmiljön och arbetsvillkoren är ju en fråga som för mig, jag tycker den är stor och viktig. Och den tycker jag visar också att det behövs mer trygga, säkra anställningar inom äldreomsorgen och också en bättre arbetsmiljö helt enkelt. Det har varit
supertuff för medarbetarna där, och det har också påverkat de äldre. Så det är liksom en dimension av det. Men sen så tror jag just att det vi behöver ha ögonen på med distansarbetet, det är ju risken för ensamhet och isolering, och att för många människor så är ju faktiskt också arbetsplatsen och ens arbetskamrater kanske den sociala arena och liksom, ja, de människor man möter i sitt liv. Och det är klart att det utmanar ju verkligen. Det måste vi ha ögonen på. Men har du förvånat dig att äldreomsorgen inte har fungerat bättre innan, nu generaliserar jag ju, innan coronan? Ja, vi har ju vetat att det är tuffa villkor inom äldreomsorgen och att det är många som har osäkra anställningar, så att det är många som så att säga går in och ut i jobb i äldreomsorgen. Och det är klart att det har ju alltid varit en viktig fråga, för det är klart att kvaliteten för den äldre människan, att också lära känna de som kommer till en, och att det inte alltid någon ny, och att det är de här väldigt korta slottarna är ju en del av kvaliteten när man blir gammal förstås. Och det känner jag väldigt starkt för de äldres vardag. Så det är klart att det finns en tydlig koppling där också till villkoren. Och förutom äldreomsorgen då, kan du säga något mer om brister i arbetsmiljön som har verkligen belysts under den här pandemin? Men jag tycker just att det här, det vi måste ha ögonen på, jag vet inte hur mycket det har belyst, men jag tycker att det vi måste ha ögonen på, det är ju att när distansarbetet, tusentals människor också på mitt departement, i våra myndigheter, arbetar ju hemifrån. Och just det centrala i ledarskapet, att se och upptäcka risker i hemmiljön, att ha koll på hur medarbetarna mår, det tror jag är centralt. För jag vill ju också att vi ska undvika att vi hamnar i en situation där människor blir sjuka och att vi hamnar i att, för att rädda liv och hälsa så jobbar vi hemma, men det kanske också skapar ohälsa om vi inte verkligen engagerar oss. Och det är där jag blir både inspirerad och väldigt stolt när jag ser vilket fantastiskt arbete som ju görs både här av parterna och väldigt många arbetsgivare. Men också som jag sa, vi ser ju också ett behov från många att ge mer. Hur ska man hantera en sån här pandemi? Att få mer kunskap, och många söker också, vet vi, efter den typen av information. Så att vi är ju mitt i en pandemi, och vi ska verkligen hjälpas åt att göra det bästa och se till att arbetsmiljön funkar också i en ny tid. Jag ska strax ta in det, men du pratar om kunskap. Tycker du att regeringen hade tillräckligt med kunskap inför en sån här pandemi? Nej, alltså vi kunde ju inte förutse den här pandemin. Jag tror ingen av oss i januari i år kunde ana vad vi skulle gå in i. Och jag kommer ihåg när nyheterna började komma om covid från Kina. Vet ni vad jag tänkte då? Då tänkte jag så här, vad kommer det här betyda för jobben? Kommer vi få problem nu i produktionsled och liksom problem med att få produkter till Sverige? Jag kunde inte då ana vilken liksom påverkan det skulle ha på hela vårt samhälle, på våra liv, på vår hälsa. Så att det är ju så, ingen av oss kunde ana när vi gick in i det här året vilken situation vi skulle vara i nu. Var det kaos i början? Det var väldigt högt tempo. Det var ett otroligt fokus. Så det var absolut inte kaos. Det var fokuserat och det var beslutsamhet som rådde i regeringen. Vi hade ju massvis med extra regeringssammanträden varje vecka. Och jag måste säga att jag är så imponerad av den sammanhållning och på alla sätt hur alla partier, företag, organisationer, civilsamhället, alla slöt samman och sa nu ska vi ta oss igenom den här krisen tillsammans. Och det tycker jag är en styrka för Sverige. Susanna då, vilka arbetsmiljöfrågor tycker du att covid-19 har belyst? Ja, men jag tänker om man tittar lite grann på den forskning som vi har fått in och som vi har finansierat, så ser vi ju att huvuddelen av forskningsansökningen berör ju kommuner och regionsidan, alltså vård och omsorg. Det är ju så. Och där ser vi ju liksom till exempel med vårdpersonalens coronavardag, covid-19-pandemins påverkan på kommunal hemsjukvård och hemtjänstpersonal och sådär. Så där, och forskarna är ju ganska duktiga på liksom att fånga upp vad det är som är aktuellt. Och också det här, inte, alltså, distansarbete, ja, men det ofrivilliga distansarbetet. Så det är ju också en viktig del. Men vad vi ser lite grann kanske nu, bara en väldigt snabb blick, så är det ju liksom, okej, nu pratar vi liksom återhämtningen då och rehabiliteringen och arbetslivsinriktad rehabilitering. Så där tror jag vi, alltså, forskarna har ju
ju snappat upp det nu också, så att vi har fått in ganska flera forskningsansökningar om det. Så det blir ju, jag tror att det belyser viktiga områden här. Men vi har ju alla liksom läst i media och tagit till oss då hur det har varit inom äldreomsorgen, hälso- och sjukvården, busschaufförer, dörrar som ska vara öppna eller inte öppna och sådär. Jag har upplevt att det har liksom funnits liksom ett problem vem som egentligen äger arbetsmiljö, vem som har arbetsmiljöansvaret. Är det ett problem? Jag skulle vilja säga att jag tror att det är väldigt tydligt för de flesta att det är alltid arbetsgivaren som har arbetsmiljöansvaret. Så är det alltid. Men jag tänker på det du säger också, att i våra liv, att tänka på att vi är varandras arbetsmiljö. För det är vi ju också när vi kliver på bussen eller när vi går och handlar på matbutiken eller när vi gör andra ärenden, så är ju vi också som kunder eller brukare eller patienter eller vad vi nu är, så är vi ju också en del av arbetsmiljön. Och jag tycker på något sätt att den medvetenheten verkar ha ökat något. Om man tänker på butiker också, hur man sätter upp olika typer av skydd framför kassor och människor verkligen håller köer och så. Så att jag tror att den medvetenheten också ökar. Håller du med att de flesta vet vem det är som har ansvar? Ja. Om man tittar då på de åtgärder som regeringen tog för att underlätta för vissa verksamheter då. Vilka fungerade och vilka fungerade inte, som ni har lärt er till nästa gång? Oj, det där är en jättestor fråga, för det är klart att på mitt område så har ju vi inledningsvis i pandemin, kan man säga, att det vi fokuserade på då, det var ju att få på plats reformer som skulle rädda så många svenska företag och jobb som möjligt. Parallellt med det, för där handlar det både om massor med olika typer av system, men det handlade också om att förändra arbetslöshetsförsäkringen så fler omfattas, även företagare och de som har tillfälliga anställningar eller jobbar liksom få arbetstimmar. Men sen handlar det också om att säkerställa skyddsutrustning. Och det är ju då ett ansvar som finns på Socialdepartementet och näring och så, men också på Arbetsmarknadsdepartementet. Och här var ju det här snabbspåret till Arbetsmiljöverket oerhört viktigt. Och som jag sa, nu har vi miljontals produkter som är godkända och som används där ute. Så att vi har ändå inte utvärderat. Vi kommer ju ha en kommission också som tittar på hur har Sverige lyckats. Coronakommissionen. Ja, men precis. Mm. Och den blir ju väldigt viktig för att lära också för framtiden. Vi har säkert gjort väldigt mycket bra saker, rätt. Mm. Men sen finns det säkert saker där vi behöver lära och där det inte har funkat lika bra. Vad skulle du säga? Alltså, vad tar vi med oss inför framtiden? Vad behöver göras och av vem? Men jag tror att alla behöver samarbeta kring de här frågorna. Det tror jag. Och det som jag tar med mig, det är just liksom att man har, det finns mycket kunskap, det finns mycket verktyg. Och i såna här situationer sluter alla samman och utvecklar dem så att det anpassas till den rådande situationen. Så det är väl någonting som jag verkligen tar med mig i det här. Du pratade ju om det här arbetsmiljöarbetet. Mm. Hur har pandemin påverkat det på arbetsplatserna? Skulle du säga att det generellt ändå har liksom fortsatt det här arbetet? Ja, absolut. Arbetsmiljöarbetet har ju utvecklats ännu mer. Och som jag sa lite tidigare, jag tror att alla har arbetsmiljö på tungan nu. Och alla är medvetna om den. Sådär. Och nu är jag ju nyfiken på liksom lite framåt här med arbetsmiljöstrategin. Mm. Och det är så, precis vad som händer. Vi ska komma in på det. Ja. Vi ska komma in på det, men först på till båda då. Hur kommer Sverige att förändras gällande arbetslivet? Jag tror att digitaliseringen går mycket snabbare nu. Vi har nog tagit ett rejält kliv, tror jag, i vår kunskap och vår mognad. Vi har liksom blivit tvingade också att börja använda nya digitala verktyg. Och jag måste säga att det utvecklar Sverige. Jag är ju väldigt positiv till ny teknik. För att ta ett exempel, bland de över 300 000, vi är över 500 000 personer nu som är inskrivna på Arbetsförmedlingen. Sedan i mars, om man tittar på alla de som har skrivit in sig där, så är det också 90% skriver in sig digitalt. Och man får också sitt första möte digitalt med Arbetsförmedlingen. Det tycker jag är en fantastisk resa som myndigheten har gjort, och också alla de som har behov av Arbetsförmedlingens tjänster. Så att vi har ju lärt oss massor, både som individer, men jag tror också att vi tar stora steg som myndigheter och som samhälle. Och det är ju något väldigt, väldigt gott som corona
för med sig. Håller med. Ja, jag håller med. Och jag tänker, vi tittade lite grann på i våras på de olika trenderna som vi, och vi sa ju alla liksom, ja men corona kommer att förstärka alla trender och speciellt digitaliseringen. Så där har det ju hänt jättemycket. Då ska vi prata om den här kommande arbetsmiljöstrategin som ni tar fram nu till 2021. Vad har AFA för förväntningar? Oj, ja. Varsågod. Ja, men vi har ju ganska höga förväntningar. Jag tycker att det är viktigt med arbetsmiljöstrategi. Och det är viktigt att veta vad regeringen gör, vad man gör. Men också att kunna följa det arbetet och se hur man utvärderar. Så det har väl jag förväntningar på. Men också medverkan såklart. Är det något ni kan uppfylla? Ja, men det hoppas jag verkligen. För tanken med vår strategi det är just att det ska vara en övergripande strategi med tydliga målsättningar och att vi också ska kunna utifrån den både ge så att säga, myndigheter möjlighet att bidra i det arbetet men också parterna givetvis. Och jag ser ju att bäst framgång når man ju när man krokar arm tillsammans. Så att jag ser väldigt mycket fram emot den fortsatta dialogen om arbetsmiljöstrategin. När vi drog igång den, då fanns ju liksom inte coronapandemin heller på kartan. Så det känns ju väldigt angeläget att de kunskaper som vi nu får också om det moderna arbetslivet, att försöka hämta in det så gott det går. Ja, för det måste ju ha påverkat den här strategin. Det måste göra det. Ja. Och jag har ju samma spaning som vi har pratat om här innan. Då. Alltså jag tror att coronapandemin påverkar på många sätt arbetsmiljön. Alltså kopplat till digitalisering och hur vi arbetar men också medvetenheten om risker som finns till exempel inom hälso- och sjukvård. Men för mig är det ju viktigt att vi just här och nu då också fångar in de här nya kunskaperna så att vi kan ta med oss det i det fortsatta arbetet. Det här är en strategi som ska vara övergripande och över tid så att det är också så att ny kunskap och nya förändringar och utmaningar ska ju kunna liksom också hanteras inom för det. Men för mig handlar det om att vi ska ha en arbetsmiljö i Sverige som bidrar både till framgång för arbetsgivarna och den verksamhet som våra arbetsgivare har, men också att vi ska ha en god hälsa och möjlighet att kunna utvecklas och känna både trygghet och arbetsglädje. Men vad kommer att förändras från den nuvarande strategin? På vilket sätt blir den här ännu bättre? Vad tar ni med er som funkar? Vi är inte riktigt klara ännu. Jag vet inte, men kan vi ge oss någonting? Nej, men en sak som jag ju nämnde, det är ju arbetet mot arbetslivskriminalitet. En annan sak som jag är väldigt angelägen om, vi har ju under många år haft väldigt tydligt fokus just på att vi ska ha nollvision mot dödsolyckor i arbetslivet. Och det är ett arbete som jag verkligen känner stort engagemang för och vill fortsätta med. Och det var ju min företrädare Ylva Johansson som verkligen satte fokus på de här frågorna. Men en sak som jag ser att jag gärna vill utveckla, det är ju också insikten om att det är inte bara döden på jobbet i form av olyckor eller att det händer det fysiska här och nu. Utan det är ju också så att stressen, pressen, ohälsan också leder till död på jobbet. Och det är något som jag skulle vilja synliggöra mer. Och det handlar mycket om den psykosociala arbetsmiljön och att se till att det finns resurser. Och det är ofta kvinnor också som drabbas av den typen av sjukdomar som ju leder också till död. Vi ska ta in tittarfrågor nu, så fortsätt att skriva in. Men först Susanna, vad känner du då liksom, om du gör så här, hur den nya strategin ska skilja sig från den förra? Vad ska med? Ja, och det har vi pratat om just coronapandemins aspekter. Jag tror det liksom, jag tror att den är viktig. Men också det här med liksom, ja, ännu mer samverkan tror jag. Jag tror att det är samverkan. Alltså, vi ska inte konkurrera om arbetsmiljö, utan vi ska poola våra resurser på olika sätt. Och det tror jag hoppas jag på att vi kan göra ännu mer. Då ska vi ta in den första frågan och då tänkte jag att jag skulle få se den här i skärmen. Den är svart. Så att, är det någon som kan ge mig en fråga? Ja, nu kommer den. Vi laddar upp här. Nu ska jag säga, vad gör regeringen för att säkerställa en god arbetsmiljö när vi alla kommer arbeta mer från distans under pandemin och framåt? Det har vi pratat lite om. Men säkerställa.
Ja, nej, men ytterst är det ju som jag sa, det är ju arbetsgivarens ansvar att vi har en god arbetsmiljö. Men det vi har gjort i regeringen då förra veckan, det var att vi fattade beslut om att ge Arbetsmiljöverket ett uppdrag att bidra med mer kunskap på det här området och mer information. Så att den typen av insatser gör vi då från regeringens sida. Och för mig är det alltid angeläget att jobba tillsammans och nära parterna. Så att det vi också har talat om tidigare här med strategin och hur vi kan säkerställa framåt också en god och säker arbetsmiljö. Det ska vi göra ihop. Mm. På tal om Arbetsmiljöverket då, alltså det finns ju en viss irritation mellan fack, arbetsgivare och Arbetsmiljöverket. Känner du lite oro över det? Nej, men i grunden så tycker jag att det finns en stor tillit till myndighetens arbete. Sen är det väl alltid så att vi har lite olika roller, om man är myndighet eller om man är facklig organisation eller arbetsgivare. Och det viktiga är ju att man kan just lyckas att jobba tillsammans. Och det tycker jag att jag ser att man gör. Sen har det varit en situation där vi nu har en JO-anmälan och jag välkomnar att man prövar det. Men i grunden så ser inte jag att vi har några stora inget problem. Inget vi måste jobba på. Nej, alltså jag tycker att Arbetsmiljöverket har ju gjort en jätteviktig resa den senaste tiden och jag vet också att myndighetens ledning är väldigt angelägen om att ha en god relation med både fack och arbetsgivare, så att jag känner mig väldigt trygg med det och är väldigt stolt över Arbetsmiljöverket och dess jätteviktiga arbete. Då har vi en till fråga här. Vad menar ministern med arbetslivskriminalitet? Ja, men vi ser ju tyvärr att vi har ett arbetsliv där vi ser allt ifrån bidragsbrott och fusk med skattepengar till ren människohandel. Och vi gav 2018 så gav vi ett antal myndigheter i uppdrag att samverka mot osund konkurrens. För det här handlar ju om att vi har företag, arbetsplatser, arbetsgivare som faktiskt fuskar sig till konkurrensfördelar och riskerar att konkurrera ut seriösa företag. Jag har själv varit med på inspektioner där Arbetsmiljöverket tillsammans med polisen och Skattemyndigheten och Migrationsverket och någon fler har gjort, man gör tillslag där man liksom oannonserat så gör man tillslag. Och jag var bland annat i Mölndal och kommer in på en biltvätt där han som, och jag var ju då med Arbetsmiljöverkets handläggare eller inspektörer, och där han som drev den här biltvätten, han sprang ut genom ett fönster och polisen fick jaga kapp honom. Det var kaos, det var två illegala som jag jobbade där illegalt, och det värsta var att det var en man som bodde i den här biltvätten, alltså bodde på sin arbetsplats. Och då väldigt nära den här kompressorn som styr hela biltvätten. Så att det här att vi har i Sverige ett arbetsliv där människors hälsa och liv sätts på spel, och vi vet att ungefär 10% av de här kontrollerade företagen faktiskt får stänga hela eller delar av sin verksamhet därför att man upptäcker så pass allvarliga och stora brister. Det är något som jag aldrig kan acceptera, och det är någonting som också handlar om att inte, alltså säkerställa att alla seriösa företag inte ska bli utkonkurrerade av de här skurkarna. Frågan var hur man gör det. Vi ser att vi lyckas väldigt bra med det arbetet tillsammans mellan myndigheterna. Så inför nästa års budget så kommer vi att satsa 30 miljoner ytterligare. Och det här kommer nu vara ett arbete som vi fortsätter, och vi trappar upp det arbetet. Så att vi ser att Arbetsmiljöverket tillsammans med de andra myndigheterna, deras jobb ger resultat, och det är något som vi kommer fortsätta med. Hur ser ministern på arbetet med att även belysa och främja friskfaktorer? Men det är en helt central del. Och jag måste säga att det här är ju en fråga som jag vet att parterna jobbar tillsammans med. Det här är också någonting som jag, bland det första som jag gjorde faktiskt som
då på den tiden ung förbundsordförande i SKTF, numera Vision, att inte bara titta på det som är så att säga, på minussidan, vad är det som gör oss sjuk av jobbet, utan vi gjorde då en undersökning, det här många år sedan nu, men vad är det som gör dig frisk och vad är det som gör att du mår bra på din arbetsplats? Och det var så fint att få se det, för det handlade faktiskt, den gången i alla fall, så handlade det om att chefen hade väldigt stor betydelse och att kollegorna var jätteviktiga, hur man mår på arbetsplatsen tillsammans och samspelet. Så att det där är ju allt det som handlar om friskfaktorer, att uppmärksamma vad är det som gör att vi mår bra. Finns det med strategin? Ja, det är en utgångspunkt för vårt arbete. Mm. Vi får återkomma sen när vi börjar ha liksom skrivit ner strategin ordentligt. Ja, precis. Jag hörde, ni ministern har nästan lovat att det finns med strategin. Hur ser ministern på arbetsfördelningen mellan regering, myndigheter och arbetsmarknadsparterna i arbetsmiljöarbete under pandemin? Ja... Hur jag ser på arbetsfördelningen. Alltså det som är det viktiga i en kris som vi har varit och fortfarande är i, det är att varje del tar ansvar liksom för sig och att man ser till att samarbetet funkar. Det är ju en central del för regeringen såklart, att allt det ansvar som vi har, det ska vi ta och vi får steppa upp. Och samma sak har det varit för myndigheter. Vi har inte gjort någon ny arbetsfördelning. Om det är det frågan avser, det vet jag inte riktigt. Men just att min utgångspunkt är att under en kris, särskilt under en kris, så är det väldigt viktigt att alla tar sin del av ansvaret och att man samverkar och samarbetar. Hur tolkar du frågan? Handlar det om samarbetet eller? Ja, samarbetet. Mm. Ja. När ska vi alla jobba längre på grund av pensionssystemet? Tas särskilt hänsyn till äldre i arbetslivet? Ja, men det här är ju en väldigt viktig arbetsmiljöfråga utifrån mitt perspektiv. Det är ju så att vi kommer behöva jobba längre och vi behöver också skapa förutsättningar för att kunna göra det. Och här är ju arbetsmiljöarbetet väldigt centralt. Här är ju också frågorna om möjlighet till kompetensutveckling och möjlighet att kunna byta jobb genom ett yrkesliv väldigt viktigt. Och det är klart att det måste ligga i politikens riktning tillsammans med det som parterna gör. Att arbetsgivare och fack tillsammans också har en viktig roll i att se till att man kan jobba längre, att man inte blir utsliten i förtid, att det finns ett förebyggande arbete och att det finns tid för återhämtning. Det är sådana centrala delar för att man ska kunna arbeta ett helt långt arbetsliv. Och det är klart att jag också ser som arbetsmarknadsminister att här finns ju stora som skillnader mellan olika yrkesgrupper. Jag ser det i min egen familj. Min mamma som jobbade som lokalvårdare slutade jobba när hon var 62, så jag jobbar inte en dag till. Tufft yrke. Hur länge fysiskt. Vill du jobba? Min pappa, han är 75, han jobbar fortfarande som lärare lite nu och då. Nej, men jag älskar ju att jobba. Jag kommer ju jobba länge. Och jag tror att väldigt många av oss drömmer ju om att lite senare i livet att man kanske inte alltid behöver jobba 100%, utan att man faktiskt också kan vara flexibel och att det finns möjlighet att hitta olika lösningar. Och där är ju partsmodellen den allra bästa på att hitta de formerna. Jag vet att du ska gå kvart i, men vi hinner med en till fråga. Hur ser ministern på EU-samarbete om arbetsmiljö? Med olika arbetsmarknader, regelverk, den här skrivs samtidigt som jag pratar, arbetsmarknadsmodeller. Mm. Nej, men vi ska ju såklart ha höga ambitioner i EU när det gäller arbetsmiljön. Och jag har ju ett nära samarbete med Nicolas Schmidt som är vår arbetsmarknadskommissionär. Och jag vet att han är väldigt inspirerad av Sverige när det gäller liksom vår nollvision mot olyckor i arbetslivet och så. Vi har också nu det här mutagen- och carcinogendirektivet som ju klart är bra. Men risken med det här som jag bara touchade vid inledningsvis, det är ju att de här miniminivåerna blir någon sorts maximinivåer. Och jag tror att det är väldigt viktigt att vi också ser till att parterna tar ett stort ansvar också på den europeiska arenan, också för arbetsmiljöfrågorna. Men arbetsmarknadsparterna har väl mycket större friheter här jämfört med andra europeiska länder? Ja, framförallt så har vi ju mer välorganiserade och mer ansvarstagande parter på oss. Så det kan krocka ibland? Nej, men det jag ser det är att
ibland så behöver vi ju starkare lagstiftning såklart. Men det är inte alltid rätt väg att gå. Och jag tycker ibland att vi är snabba, alltså i den politiska debatten så går det väldigt snabbt till att ja, men då ska vi lösa det via en lagstiftning. Men ibland så är det faktiskt bättre att parterna tar ansvar. Och jag värnar den svenska partsmodellen med starka ansvarstagande parter. Jag ser att det är det som har gett framgång både på arbetsmiljöarbetet men också när det gäller villkoren generellt på arbetsmarknaden. Det vill jag värna. Aha, nu ska du få gå om 15 sekunder. Det känns som att du är den hetaste ministern just nu i alla fall. Vad tar du och regeringen med er från den här pandemin? Alltså, vad har ni lärt er? Som du sa, kunskapen fanns ju inte innan såklart. Ja. Men vad tar ni med er? För min del så handlar det om att nu samla ihop alla kunskaper om vilka förändringar som har skett på arbetsmarknaden. Det handlar ju både om jobb som försvinner, nya jobb som skapas. Det handlar om hur effektiva våra verktyg är. Det handlar om allt ifrån hur Arbetsförmedlingen kan utvecklas, hur vi hanterar varsel på arbetsmarknaden, hur vi samarbetar mellan myndigheter och kommuner till exempel runt människor som har blivit arbetslösa. Men också såklart kring arbetsmiljön. Och jag är ju väldigt nyfiken såklart på alla de forskningsresultat som ni får fram och att också lära från den här pandemin så att vi kan utveckla och förbättra både arbetslivet och arbetsmarknaden i Sverige. Och vi är så nyfikna på den här kommande strategin. Ja, ja det ska bli roligt. Tack så jättemycket för att du kom hit. Tack själva för att jag fick vara med. Jättefint att vara här. Tack så mycket. Tack. Är några här i familjen? Ja, då så tänker jag att vi ska vända upp stolarna här. Mot kameran. För nu, Susanna, är det dags för en utdelning. Vad är det vi ska dela ut? Jo, men det är AFA försäkringsstöd, postdoc-stöd, som vi delar ut varje år. Varannat år inom arbetsmiljö och varannat år inom hälsa. Och det här är ju för att utveckla unga forskare och svenska och främja den svenska arbetsmiljöforskningen. Så att ge ett stöd där på 2 miljoner kronor får man. Oj, alltså hur länge ska det räcka det här stödet? Ja, under 2 år under har man år. Möjligheter ja, då, så att säga. Och det handlar ju liksom att man ska kunna fortsätta och utveckla sin forskning. Mm. Hur går det till när man väljer ut vem som ska få de här pengarna? Ja, man söker. Ja. Så i våras så fick vi ett antal ansökningar. Vi hade en utlysning och så fick man ansöka. Och sen har ju de här ansökningarna bedömts då vetenskapligt. Och sen så har ju då parterna, för det är parterna som beslutar om vem som ska få stödet. Är det du sen som ringer upp och säger grattis? Nej, det är inte jag. Men vi har en handläggare som gör det. Ja, som, det hade jag precis. Men det är bland det roligaste som finns. Ja, absolut. Men, ja, vi ska ju få prata med den här personen då som har fått det här stödet. Mm. Varför just hon? Ja, precis. Och då har jag en liten motivering här som jag tänkte jag skulle läsa upp. Så forskaren som tilldelas årets postdoc-stöd inom arbetsmiljö är en lovande forskare. Och hennes planer för att bli senior klinisk forskare är ambitiösa. Det planerade projektet har mycket god organicitet och har en hög arbetsmiljörelevans. Och som kommer att bidra med kunskap om hur ljudkänslighet och ljudtrötthet orsakar nedsatt arbetsfunktion samt hur förebyggande åtgärder kan tillämpas i arbetslivet. Och med det här postdoc-stödet så får ju forskaren då möjlighet att fortsätta fördjupa sig inom sitt forskningsområde och att utveckla nya nationella och internationella samarbeten. Och där vi då ser att forskningen kan bidra till stor nytta i arbetslivet. Och det är ju en av huvudpoängerna med det här också, att man ska faktiskt ska kunna bidra till nytta i arbetslivet. Och årets postdoc-mottagare inom arbetsmiljö, hon är legitimerad audionom med doktorsexamen i medicin och arbetar vid institutionen för medicin på Göteborgs universitet. Och årets postdoc-mottagare i arbetsmiljö heter Sofie Fredriksson. Bara pam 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 pam. Yeah. Grattis Sofie. Grattis. Hej. Hej jättemycket. Tack. Hur mår du? Jag mår jättebra. Ska vi se om vi kan få upp lite ljudet på dig här i våran lilla TV-studio. Var befinner du någonstans förresten? Jag är i Göteborg. Jobbar hemifrån. Just idag i alla fall. Ja. Och är det inte skönt nu då att du äntligen får berätta det här för andra? För hur länge har du vetat om det här helt för dig själv? Nästan. Det är väl 3 veckor nästan. Ja. Så det har varit
som en, ja. Vart var du någonstans när den här handläggaren ringde? Vi hade faktiskt precis haft vårt första forskargruppsmöte på väldigt, väldigt många månader. Så var jag på väg hem. Så jag trodde nästan att det var på skämt faktiskt när man ringde. Ja. Är det sant? Nej, inte riktigt, men nästan. Men när du ansöker om ett sånt här stöd, förväntar du då att du ska få det, eller tänker du jag har inte en chans? Eller någonstans mitt emellan? Jag trodde nog inte att jag hade så jättestor chans. Man hoppas ju förstås, men jag har sökt tidigare liknande stöd och då började jag hoppas på slutet och blev väldigt besviken. Så nu var det ju helt fantastiskt, verkligen. Vågade inte riktigt hoppas. Vi fick ju höra här i motiveringen lite om vem du är, men kan du berätta mer om dig själv? Ja, jag är audionom då, som sagt, så jag jobbar ju kliniskt också vid sidan om forskningen med patienter då som bland annat har ljudkänslighet eller hörselnedsättning. Så jag träffar ju en hel del av de personerna. Sen jobbar jag ju då inom ljudmiljöforskning vid Sahlgrenska akademin och har disputerat där, bland annat då på studier om förskollärare och också förlossningspersonal som har väldigt mycket av de här symptomen. Och i de här ljudmiljöerna där det är mycket prat och också stress om man jobbar med människor, där är ju tyvärr sjukskrivningarna också ganska höga. Och det är det vi liksom hoppas på att se, om det finns samband här nu mellan de här symptomen och den här stimmiga ljudmiljön och sjukskrivningen. Ja, precis. Vad kommer hända nu de närmaste 2 åren? Ja, hur ser din plan ut? Fantastiskt. Ja, dels så kommer jag att jobba kvar inom forskargruppen ljudmiljö och hälsa. Så har jag startat upp nya samarbeten då med vår grannforskargrupp faktiskt på avdelningen för samhällsmedicin och folkhälsa. GenDQ, som har då lång erfarenhet av bland annat sjukskrivningsforskning, arbetsförmågeforskning och så. Och sen ska jag också förhoppningsvis kunna ta mig till Nottingham i England för kortare vistelse då, i en forskargrupp som är experter på just ljudkänslighet, och det är audiologiforskning då, hörselforskning. Du då, som är expert på det här med ljud, vad har förvånat dig under åren? Förvånat mig? Alltså, jag har ju faktiskt för länge, länge sedan jobbat lite på förskola, så att jag var ju inte förvånad över ljudmiljön, att det kan vara så stojigt. Kanske förlossningen? Det var ju lite förvånande. Ja. Men där är det ju faktiskt så att väldigt många blir förvånade. Men egentligen när man är där så är det ju inte alls konstigt. Nej, vi som har fått barn tänker att det inte alls är så konstigt. Nej, precis. Men du, jag vill... Men det är ju det som är lite kanske det problematiska, om man säger. De här ljudmiljöerna är ju lite svåra att få bort alla höga ljud. För de kommer ju från verksamheten och de människorna som är centrala i verksamheten. Så vi hoppas ju faktiskt också få exempel på saker som personer med ljudkänslighet har gjort för att klara att jobba i den här ljudmiljön. Som vi hoppas kunna bidra till en god ljudmiljö för alla. Är det något du som undrar över, Susanna? Nej, jag tycker det ska bli otroligt spännande att följa det här. Vi har ju haft ett antal post- och stödmottagare som har gjort fantastiskt jobb. Och vi vill ju verkligen liksom att man är nära arbetsplatserna och att det kommer till nytta på arbetsplatserna. Så det har ju jag förväntningar på. Så ja, det ska bli spännande att följa. Och då undrar jag då sist, hur ska du fira detta nu när du får berätta? Ja, alltså jag faktiskt mejlade till min forskargrupp igår kväll faktiskt. Så lite hurrarop har vi fått redan. Men ja, jag vet inte. Ja, det känns faktiskt lite overkligt fortfarande. Så det kanske är först när jag påbörjade som jag börjar förstå att det faktiskt är sant. Återigen, stort grattis och lycka till! Tack så jättemycket! Tack! Då... Susanna, så är det här webbinariet strax slut. Vad tycker du om det som vår minister sa? Kom hon med något nytt? Nej, men det var väl intressant. Du skulle ju veta ännu mer kring den kommande arbetsmiljöstrategin, ja, såklart. Men det låter så, som att de inte har kommit så långt. Ja, men det är väl på gång. Ja. Det är väl på gång. Ja. Så, ja, men så det ska bli spännande att följa.
Var det något mer som du tar med dig? Ja, men alltså det är ju att vikten av arbetsmiljö, hon trycker ju på det och det tar jag ju med mig ännu mer liksom, och det fokuset som man har haft under coronapandemin också på det. Så. Mm. Och du då? Nej, men jag tar med mig... nu har jag jobbat med er flera gånger tidigare, hur otroligt viktigt det är med förebyggande, så att man har liksom aldrig förstått. Det handlar inte bara om att släcka bränder, utan också att få steget före. Det tar jag med mig. Ja, men det är bra. Ja, verkligen. Och att, nu har jag ju alltid jobbat hemma. Jag har haft eget företag sedan jag var typ 24. Så att det är ju min normala arbetsmiljö, så att för mig är det ju inget nytt. Men jag förstår att det kan vara liksom... både härligt och tufft för andra. Och det handlar väl lite grann om det är ofrivilligt eller frivilligt också. Just det, ja. Och hur känns det för dig nu det här? Kommer du komma tillbaka på måndag? Eller? Ja, det här var ju jätteroligt att få vara inne på arbetsplatsen igen. Så. Men samtidigt måste man ha ju respekt och vi måste alla ta vårt ansvar i det här också. Och det är ju viktigt nu också när vi ser ökningen. Så jag tror att man får tänka till två gånger. Så är det snitta någonting balans. Du vill skicka med? Är det precis det då? Ja, det tror jag. Liksom så. Men, och att vi fortsätter hjälpas åt kring arbetsmiljön och skapa så god arbetsmiljö som möjligt. Så är det. Tusen tack för att ni tittade. Ha en fortsatt bra fredag och trevlig helg. Och trevlig helg och tack till dig, Elinor. Tack så mycket. Tack så mycket. Bra. Tack, hej då.